nervösa? Är ni nervösa för invägningen eller är ni typ så nej nej nej? Jag är jättenervös för att jag har satt så höga mål. Jag är också svinnervös. Alltså jag vet att jag har gått ner, men jag vet inte hur. Alltså jag är så jäkla pepp på att bara se 69,9 på vågen. Står det 72 så kommer jag inte vara missnöjd, men jag är liksom så här. Fan. Kommer du köra några dagar till? Ja, jag kommer komma ner till 69,9. Ja, det kommer, det kommer komma. Ah, alltså, okay. Kommer inte nu så kommer en story om ge mig en vecka till. Med en arm. Ja, exakt. Ge mig en vecka till så står det 69,9. 10,7 kilo skulle du gå ner. Är det 10,7? Mm. Ja, men jag vet att jag tog i så jävla mycket på mina mål, men... Ja, det var länge sedan. Är det målet som du hade satt? Ja, men det har jag svårt att se. Jag tror... Jag vet, fan. Man hade hybris där i början på oktober, så. Ja, det här är inget problem, sa man. Det kändes bra. Nej. Ja, jag hade också 15. Det blir ju typ såhär, det är orimligt nästan liksom. Mm. Det var vad jag tänkte med. 15 kilo är ju enormt. Ja, det blir ju too much. Det är enormt mycket. Alltså jag känner ju typ mer eller mindre så här, vi behöver kolla. Vi behöver ställa oss på vågen och mäta lite här nu. Och, det och inte tänka på att jag gick ner 8,6 förra året och att jag skulle gå ner dubbelt så mycket i år. Är jag dum i huvudet eller? Vad var det? Jag 8,6 gick jag ner förra året och i år gick jag ner, eller i år skulle jag ner 16. Oh yeah. Har du skrivit på mig med eller? Ja. Vad hade jag? 8,1 förra året gick du ner. Ni skulle köpa. Då är det 2. Jag trodde det gick ner ungefär 10 kilo förra året. Det ser tungt ut det där. Mm. 58,5. Vad hade Lore? Du sa att du hade mål 60. Du hade 63,4. Jävlar! Vad sa du, 58,5? 58,5. Vad hade jag? Matti, du hade 63,5. 61. Det blev det 2 eller 3? Nej, det 3. 61, säger det, har 65, nej, 64. 2,5. Ja, okej, okay. Jag kan tänka. Spicka det. Kom igen. 39. Ah, jag spände mig, jag krampar hela i ansiktet. Ja, men målet är, men du har inte tappat någon muskler runt armarna säkert. Det kanske inte har gjort. Nej. Jättekonstigt. Jag har inte kört biceps på en månad. Det känns som att typ skulle jag göra det. Nu skulle mina armar gå av. Hade du? Oj, jag hade 38. Åh, jävlar. Fan, vad sjukt. Oj, vad sjukt. Konstiga mått. Oj, den var konstig. Fan, vad sjukt. Jag hade tappat ens en... Eller, men jag hade tappat fett kanske då. Ja, det är ju hårt mot kroppen. Det här gillar inte jag. Midjan gillar jag inte alls. Det här är fan nervös för. Vad fan står det? 100 hade du. Ja. 86,9. Åh, jävlar! Satan! Jesus Christ, ja. Fy fan vad bra jag gjort. Vad hade du tagit? 112 99. Ja, det är 99. Ja, 99. Ja. Så jävla nice. Jävlar. Oj, jag trodde inte att jag skulle gå under 100. 99. Och jävlar, det är 13 cm. Så. Nu ska vi se. Du hade alltså 69,9 som mål och du vägde 80,6. Var ska jag stå? Här måste jag ställa sig. Det är på fötterna på. Ändå jävligt nöjd med det. Ja, det är jag är jävligt nöjd med det. Men det är lite surt. Lite surt är det. Nej, det är inte lite så. Nej, det är hur bra som helst. Jag fattar inte. Det ska vara jävligt. Det är en stor förändring. 9 kilo. 80,6 tror jag.
Ja, jag såg inte. Ja, 9 kilo. 9 kilo? Ja, 9 kilo. Ja. Prick. Jag tar det. Jag tar 9 kilo. Vad har vi för... Stopp. Ja. Matti, du vägde in dig på 105,5. Mm. Du har sagt högt mål. Ja. Upp till bevis. Oj, vad mycket det var. 94,4 kilo. 94,9. Du är nästan 11 kilo. Ja. Jävla sjukt. Du fick ner 3 kilo mer än typ förra året. Ja, jag vill säga. Ja, jag vet. Ivan Övrin och så gör jag målen. Fitt jävel. Jag sa... Johan. Jönny sa... Han vägde 90,1 pojken. Mm. Alltså, han såg ner. 75 han sa. 75. Varför har jag puls för? Men det är ju vidrigt där. Kom igen. Jävlar. Det är sjukt. Det är sjukt. Ja, nej, snyggt. Fan vad nice. Fan vad grymma det. Oj, oj, oj. Nej, hörni. Ja, fy fan. Nu har vi fått i oss lite vatten. Vi har mätt, vi har skålat. Vi sa ju det att efter invägningen, då är det ju, de har gjort sitt för oktober. Mm. Och alla vi tre skulle ta med oss någonting som vi har cravat under... Ja, jag cravar så jävla mycket grejer. Och då oktober månad. Den här är så tung, den här påsen. Jag känner den. Den är så tung. Hur ska vi börja? Ska vi börja plocka upp lite grejer vad vi har tagit med oss? Eller hur ja, jag är ganska enkelt. Jag kan ju kasta upp. Ja, men kasta upp dina grejer. Det är självklart, det är sockermonster. Ja, ja. Sockermonster. Och så är det, vad heter det, en polly. Det är jätte, hela tiden har krävat den. Vilken polly är det där? Det är mjölkchoklad, den ljusa. Ja, ah, okej, okay. Får smaka lite sen. Ja, men det räcker. Och sen har jag cravat äppeljuice jättemycket. Och den här är så jävla god. Den är så jävla god. Äppelmos, den här. Och sen, det här är inget speciellt, men det här har jag cravat ända sen första dagen. Det är inget speciellt alls, jag har gjort själv. Mm. Det är en vanlig smörgås. En vanlig smörgås? Med rostbiff och tomat och grejer. Och det här vita brödet har jag cravat sen första dagen. Ja. Mm. Jag är också väldigt sötsugen nu. Jag är inte alltså sötsugen vanligtvis. Nej. Men jag äter väldigt lite kolhydrater, så jag tror det är därför jag har bara gått runt och tänkt på det som godis och sött. Ja, men ja, precis. Det känns som att du var väldigt mycket. Jag brassar på här. Brassar på. Här har vi ett. Det är O'boy. O'boy. Varm O'boy. Iskall O'boy. Vi har... Ja, men liknande den här faktiskt. Jus. Jus. Egen fest söt apelsinjus. Den där är jättegoden. Vi har en liten dessert. Nej. Det blir en moroskaka. Är det moroskaka? Ja, det är klart det är moroskaka. Den är inte med. Sen har vi... Åh jävlar, vad är det där? Det kan bli matlåda, men vad roligt. Ja, vi har matlådan. Kyckling och ris. Ja. Kyckling och ris. Åh, vilken ris. Här hörni. Det där kan vara vad som helst. Det är varma mackor. Här har vi... Oj, jag tänkte förut. En vanlig... Ostmacka. Schysst god ostmacka. Till O'boyen, såklart. Och sen har vi... Ja, falukorvmacka! Falukorvmacka! Vilken jävla drömmacka! Det är världens godaste! Ni har haft möjlighet att göra mackor. Jag är också otroligt sugen på mackor. Men jag har ju köpt då lite färdiga grejer. Men... Jag kan väl börja med en liten... Alltså jag cravar ju chark. Alltså jag lever på charkprodukter igen. Så att det är en liten tryffel i salongen. Ja, den är god. Den är jävligt så god. Så jävla gott. Sen har vi mer på charkspåret. Det är som en stor påse här. Oh, jävlar, det är som en jul. Det är en liten bry. Åh, oh, den är fin. Och den är så mjuk. Åh, oh, jävlar, en god bry. Den är så jävla väl. Åh, oh, själv får jag sådana där på köpa. Fy fan, vad gött. Alltså, jag vågar inte ens ta någonting. Ta, för fan. Nej, jag vågar inte. Jag kan ta upp den här och så jag har också någonting att dricka. Det är Pucko Mint. Åh, oh, jävlar. Den har inte jag smakat. Jag sitter här. Heller, men jag cravar för mint och choklad. Så jag tänkte, det här måste vara perfekt. Jag var jättebra för den jävla.
Alltså det här, den här krunken. Skål. Skål. Du, den där var perfekt blandad också. Ja. Det är jag blandad och boy för att sätta dem för. Oh, jävlar. Oh, det där var så satisfying. Ja, det var gött. Fy fan. Men jag har lite mer i påsen. Yeah. Jag har wasabi-nutter. Det är också, ja, men alltså, ja. Det är också, jag älskar nutter. Och wasabi-nutter framför allt. Till just charken. Så här har vi liksom lilla charkbrickan. Ja, ja. Sen är det ju, jag var hem till mitt ex-föräldrar i veckan. Mm-hmm. Och de hade bakat, så att de fick med mig lite finska pinnar. Jag älskar ju kubb. Alltså det torraste bakverket som finns i hela världen. Men de här är också... Vad tycker man det är gott för? Jag vet inte. Det är hembakta kakor. Ja, det är fint. Sprang även förbi. Jag vet att du är ju torsk på moroskaka. Ja. Jag gillar ju samma märke fast chokladen. Den där... är så jävla god. Alltså, vi har även chokladkakan att representera. Det är så mycket. Det är så mycket. Folk tror att det är sponsrad av Hägges också. Ja, ja, just det. Och sen har vi har två stycken. Jag lyfter upp de här med. Alltså den brieosten där. Ja. Den, alltså, jag vill ju gärna smaka lite. Den här, oh! En liten bakelse där med vaniljkräm. Du, är det, sticker jag på den här så rinner du ut. Göjs eller? Ja. Åh, oh, göjs på den. Och sen har vi ju från samma ställe fast. Det är kanelbullen. Och det är en hel påse liksom. Åh! Oh! Och sen är det klassisk cola. Åh, oh, jag vet, jag såg också det. Men där var väl det, tror jag. Alltså, kan vi börja äta eller? Jag måste bara ta ett bett utav något annat. Åh, oh, jävla bett. Åh, oh, sjukt. Det där är sjukt. Dricka en grej, men det där är ju helt... Åh, oh, det här är... Mm! Jag har fått så mycket smör. Ja, eller hur? Jättemycket smör. Jo. Vi har ju även kört en insamling under oktober också. Mm. Som är under Suicide Zero. Och sjukt många har ju hängt med under oktober. Men det är så jävla imponerande. Det är så jävla många som har donerat. 27 625 kronor drog vi. Mm. Det är helt... Ja. Det är jättebra. Fan vad fint jobbat. Ja, verkligen. Nej, och det verkar som att många uppskattar just den typen av donering också. Det kände att det var typ rätt, ja, rätt grej att välja för oss. Ja. Men nej, ett stort tack till er som har donerat. Och sen imponerande också att det är så jävla många som har... följt med och liksom det är så jävla många som har följt med. För det är, många har inte syns kanske på under våra sociala medier, men många har skrivit till oss och många har fått bra resultat och man skickat upp på morgonen liksom. Det har varit 7 kilo, 9 kilo. Ja, insane. Nej, så imponerande. Ja. Vi ska också klappa er själv på axeln. Hoppas också att det ger någonting framöver. Få en liten skjuts. Både i huvudet och kropp. Och jävligt kul, du följde med också, Lenny. Ja, det var jävligt roligt. Jag har ju varit med här på lite sniskan och kört utmaningen. Alltså utmaningen, jag vet inte hur mycket vi pratar om det, men bara lite kort. Utmaningen för mig har varit att hitta tiden framförallt och fått ihop livet på resande fot och hitta liksom bra nyttiga alternativ. Ja, men med resultaten och se så har det verkligen funkat. Ja, alltså bara man tänker till och har lite liksom kunskap om någonting så väljer det som finns färdiglagat ute i butiker så går det liksom att leva bra. Du behöver inte åka liksom på alla snabbmatsställen hela tiden. Nej. Utan du går och käkar nyttig mat ute också. Mm. Så det har varit jäkligt roligt att se. Roligt. Nej, men vi ska väl fortsätta att käka. Alltså jag är så lycklig nu, jag är så glad i kroppen. Alltså det mår så jävla bra. Man känner det som du sa, när man äter så bara känner man åker ut i ben. Men man känner hela, jag känner brioche nu i hela benen. Jag känner brioche. Och det är ingen kvar om den här brioche. Nej, det är jättefort. Du drack upp den. Nej, bra. Då säger vi så. Det gör vi. Har du gjort så mycket. Mm. All right.